Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Då är det förhör med... Vill du med egna ord berätta om den här cannabisen? Ja, jag var ute i skogen och hade plockat svamp och var på väg hem. Och gick över ett kalhygge där jag stötte på de här plantorna. Det var 5 stycken plantor som jag tog med mig hem. Klöpp ner i mindre bitar, hängde upp på toaletten och skulle låta dem torka helt enkelt. Sen hängde de väl där typ en vecka eller så. Och sen så en dag när jag kom hem bara så var de borta. Åklagaren? Och då hade polisen varit där alltså? Ja. Jaha, det är inte du som har odlat det här alltså? Nix. Nej. Och hur kommer det sig att du tog hem det här från skogen då? Ja, jag vet inte om jag har något bra svar på det riktigt. Utan jag såg dem bara och tog dem. Alltså. Skulle du ha det till då? Det vet jag inte riktigt. Sådär. Tanken var väl kanske att jag skulle, om det var... Mariana sa att jag skulle röka och sådär. Mm. Det var väl tanken kanske. Ja. Okej. Okay. Ja, jag har inga fler frågor. Advokatvisen. Ja, men du provade aldrig någonting av det? Det gick inte? Nej, det var ju liksom blött allting. Allt var blött? Ja. Av det som vi har sett på bilderna, eller jag vet inte hur du såg på bilderna, mycket blad och blomsterställning, kan du säga någonting om det? Av det? Alltså det, jag vet inte, det är mycket blad och sånt där. Primecrime.se. En hel del. Och mycket skälkar och sådär. Mm. Ja, just då. Det är svårt att uppskatta. Ja. Då har jag inga fler frågor. Tack. Nej. Förhöret slut. Mm.